Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emily. God morgon på er allesammans. Alltså jag vet inte vad det är med mig att alltid starta vloggarna i bilen. Men jag ska i alla fall ner till Rasmus nu i Halmstad. Jag ska hämta honom. Och sen så ska vi på camping i skogen. Nej, vi ska inte på camping i skogen. Vi ska försöka ta oss in på farmengården. Vi vet på ett ungefär vart det är. För att vi följer ju folk från filmteamet och Paolo och sådär på Instagram. Och de lägger ut lite. Så att vi vet att du ska till Skillingaryd. Vi ska åka ner dit och sen så ska vi se. Vi får följa efter dem, försöka spionera lite. Och så försöka ta oss in där. Så ni ska få hänga med. Det kommer att bli skitkul. Det är inte säkert att vi tar oss in, men vi ska försöka. Efter 5 timmar i bil så är jag framme i Halmstad. Jag vet inte helt vart Rasmus bor. Men borde vara i närheten någonstans. Hej! jag hittar Rasmus. Du hittar mig. Ja. Och nu ska vi åka ner. Vi har 1 timme kvar till Skillingaryd. Jag till skillnad från Emily är ju nervös. Alltså jag känner att vad som helst kan hända. Men hon är väldigt lugn. Jag hoppas att hon kan smitta av sig sitt lugn lite. Vad som helst kan verkligen hända alltså. Men vad kan hända? Jag vet inte. Nej, kanske inte. Men det är någonstans vi... Jag vet inte. Det känns bara som att något kan hända. Men det blir kul. Det kommer bli skitkul. Ja. Så vi kör vidare. Vi kör vidare. Nu är det lite energidryckspaus först. Du har en mat- och drickpaus. Ja, jag är matansvarig. Var det här nu blev det. Vad tycker du om Mimmis bullar? Wow! Jag har precis huggit in i vad heter det? Pizzabullen. Den får fan, alltså det är 5 av 5. Det är underbart. Mm. Om det blir några över så kanske en farmare får smaka också. Det kan ju se. Ja. Men det är inte säkert att det blir över. Vi får se. Stanna till i en mataffär för att vi tänkte smuggla in lite saker. Mm. Om vi tar oss dit. Mm. Så vi måste köpa typ choklad. Ja, en grej också att vi ska faktiskt köpa saker som vi också tycker om. För att i värsta fall så kommer vi inte ens hitta. Går de inte ens komma in och då måste ju någon ta upp det, så det får vi göra. Ja. Men vi ska i alla fall köpa goda grejer. Typ godis, vad ska man köpa till dem? Vad var vi sugna? Ja, choklad var man sugen på där. Och chips. Chips, läsk var jag sugen på. Rakhyvlar. Det kan man, jag har funderat på, men det kanske tar över gränsen. Alltså en kontantkortstelefon, men det finns nog inte på sitt USA. Det tror jag inte. Det har varit mäktigt där. Ringa hem när man vill. Det var det. Du längtar inte efter det. Nej. Det var det enda jag ville. Jag ville bara ringa. Vi ska snart hem ändå. Ringa hem till mamma. Men ja, vi får se om vi hittar lite roliga grejer. I alla fall lite godis. Ja, men det är ju liksom, det är typ det viktigaste. Kolla. Den istället. Ska jag ta den eller? Nej, det går bra. Det är lugnt. Man vet aldrig. Det är ingen sån här klassisk... Vi tar en sån här 2 för 32 eller? Ja. Vi är klara. Sauerkriminalen funkar alltid. Jep. Vilken kör vi den andra? Grillchips. Ja, ta grillchips. Klassiker. 2 klassiker. Bra. Ta de här. Ja. De här är ännu billigare. Ja. Det är bara fan rakt. 10 kronor. Fan, vi ska in på fara med det. Lite, vi tar en Japp. Och en Daim. Och en mjölkchoklad. God. Ja, den här funkar alltid. Ja. Bra! Är vi kittade nu eller? Ja. men farmen, här kommer vi. A few moments later. Vi har hittat hit. Det står farmen. Inspelning pågår. Alltså mitt hjärta just nu, alltså, vi har åkt på en grusväg här. Jag är så säkert en halvtimme. Om det kommer en bil framför oss, eller om det kommer en bil bakom oss, då är allt kört, allt är förstört. Ja. Så nu vet vi vad den är, nu backar vi, nu måste vi falla härifrån och planera det här. Alltså mitt hjärta, det här är inte, fy fan. Vi kommer tillbaka i natt. Ja. Vi åkte bort till torpet, och det är folk här. Här står Vincents traktor, nej, där vi tror det är Vincents traktor. Mm. Måste vara det alltså. Ja, och det är samma torp som förra året. Så nu ska vi parkera bilen och sen ska vi gå in. Vi har precis kört förbi torpet och vi såg, eller Rasmus, det var någon som satt liksom där ute. Jag tror det var en kille med keps typ. Man såg direkt när man började kolla bort mot oss liksom. Men du handlar bara om, jag hoppas inte att det är något tv-team här alltså. Det är bara det. Men vi gör så, vi ställer bilen så går vi ner mot vattnet och bryggan. Kan vi ställa bilen här? Alltså jag tror vi ska köra tillbaka det bara. För nu vet ju de att det är, om vi inte vänder så kommer de att undra varför vi inte har vänt. Att det är något på gång liksom. Okay. Så vi låtsas att det är en felkörning, bara kör tillbaka. Ställ lite bort där. Ja. Ingen som ser. Vi kör. Vi ska ta oss in på torpet nu. Och vi har packat, du är lite för långt. Så, hej. Jag packar ner en choklad, några cola, 2 rakhyvlar. Ja, men det är bra, men det är bra. En chipspåse och cola. Jag är så sammanbiten nu alltså. Jag vet inte vad jag ska göra.
nu är jag... Men vi har ju bekräftat att det är folk där. Och vi har också fått bekräftat att det är en vakt där. Alltså i bästa fall så är det en vakt. I värsta fall så... Det var en tjej och hon såg oss. Ja, hon såg oss. Men hon har nog... Ska man ta med lite sång eller? Power King. Nej, det får de inte. Nej, det får de inte. Det är till oss. Okej. Ah, ja. Då går vi in på torpet. Och så, ja, kolla här då. Tillbaks. Där allt en gång. Tjena. Hello. Hur känns det? Alltså jag är så nervös. Jag trodde inte jag skulle bli så här nervös. Fan. Men jag tycker att alltså, här på torpet har vi någon plan. Vi vet ungefär hur vi ska lägga upp det. Så just det är lite trygg med alltså, när det kommer till farmen. Jag har ingen aning hur vi ska göra det. Alltså ingen av oss har varit där. Vi vet ingenting. Och vi vet att det är en jävla produktion där också. Här är det lite mindre. Så det är bra uppvärmning i alla fall. Vad känner du nu? Jag känner att ingen kommer känna igen mig nu när jag hoppar över min luva. Ja, det är bra. Det är bra. Nej, men jag börjar bli lite nervös också faktiskt. Men det kommer att bli... Det kommer att bli kul. Ser du? Man får ju hoppas att deltagare blir taggade till. Så ser man bara... Fan, vi kan slå ner ett nere. Ja. Bra härifrån. Nej. Men alltså, vi har ju packat ryggsäcken. De vill ju ha såklart att de vill ha. Ja, jag får hoppas det. Jag får hoppas det. Alltså. Hoppas bara inte vi möter vakten på vägen här. Bryggan. Så vi väntar i skogen ifall det kommer någon till bryggan och ska hämta vatten eller så. Ja, alltså nu är vi bara, liksom, alltså, det de inte vet om uppe nu. För bara en bara väljer att gå till bryggan och få cola och chips. Mycket på spel nu. Men det ser mörkt ut för klockan är 9:30. Mm. Den här gården. Vi går upp. Kör. Ja. Vi hittar dem. Ja, vad ska man säga, alltså. Wow. Gänget alltså. Så coolt. Det här är så coolt. Man njuter ju, alltså jag njuter ju för jag vet alltså. Det var det. Nu är vi på väg till farmen. Ja, nu är ju det stora äventyret, om man får säga så. Torpet var ju uppvärmning. Bra jobbat, Emily. Alltså, jävlar vad du körde på det. Skitkul var det. Och de var ju hur trevliga som helst också. Det var alltså, de var ju svinglada. Det var ju fan, det är verkligen alltså, det som jag vill säga. Att, alltså, när man ser dem käka de här chipsen. Fan, alltså, jag njuter ju via dem. För man fattar verkligen hur det är när de tar det här lilla. Med de här chipsen och chokladen. Alltså, och det är verkligen som de säger. Det är bara sådana som har varit med. Ja, de andra fattar inte hur gott det är. Man kan säga hur mycket som helst att man fattar och förstår och så här, man gör inte det. Inte om man tar som en fan eller Robinson eller något. Nu är klockan snart 11 och nu ska vi till farmen. Det kommer att bli svårare att ta sig in där eftersom det är 3 vakter har vi hört och de går runt lite överallt i år ute och ja, alltså det kan gå det. Men vi testar. Ja, vi har inget att förlora. Nej nej, nu har vi klarat det här. Det var fan skitkul. Ja. Hej allesammans. Externt ljus här nu. Okej, vi har precis landat farmen. Vi är rätt, alltså, 2 kilometer bort från farmen. Men nu går vägen, raka vägen till farmen bara. Så det här är liksom sista anhalten innan farmen. Vad tror vi, Emily, om våra chanser? Oj, bra. Jävlar. Fotolampan, så. Jävlar, vad starkt ljus det här. Alltså. Det är jättemärkt. Ja, men det är häftigt, det här bidrar till känslan. Det är verkligen, alltså det här. Det är verkligen så här det ser ut där vi är nu. Det är verkligen, man ser ingenting. Typ. Så det vi ska gå 2 kilometer. Ja, det är bara det. Liksom. Det är 30 minuter. Det är liksom bara gå igenom skogen. Okej. Oj, nu blev jag blind. Vi tog oss in till gården. Men det satt vakter i bilen. Så vi var tvungna att vända. För vi ville inte riskera att de skulle se oss. Så nu har vi riggat till i bilen här. Vi ska campa i bagaget. Yeah! Ja, det är... Jag måste säga att jag sa precis Emily att det är nog en liten pojkdröm jag har haft faktiskt. Att campa i bagaget. Det är... Nu ska vi få uppleva det. Mys. Jag vet inte om du får plats. Nej, precis. Det är ju det. Det finns en risk av att jag kryper till framsätet. Jag bara sätter mig i ena stolen istället. Vi får se vad som händer under natten här. Ja, det blir nog bra. Nu är en natt i bilen avklarad. Och jag sov så jäkla dåligt. Ja, alltså det här var... Igår så att det var en pojkdröm att sova i en bil. Men fan, nu har vi gjort det i alla fall. Så kan vi säga. Jag sov skitdåligt. Och det blev så varmt. Men nu ska vi åka hemåt. Ja, det är inte så mycket mer att säga. Vi avslutar videon här. Tack för att ni tittade. Hej då! Hej då!